finns en sån här bildskärm där man till exempel kan se var hissarna befinner sig. Ja, vad säger du nu? Har du märkt någon skillnad med de nya hissarna? Jo, ja. Mycket. Vad är det som bättre tycker? Snabbare eller? Mycket snabbare. Vad tyckte du om de gamla? Ja. Fick du vänta med ofta? Ja, det är klart. Du satt aldrig fast i hissen, men? Aldrig. Ja, men du vet nu att du har kontakt direkt med någon ifall att det skulle hända någonting. Ja. Det känns tryggt och skönt, va? Jo, ja. Det är roligare att åka hiss nu, kanske? Jo, ja. Ja, tycker du att det är roligare att åka hiss i huset nu? Jo då, det är speciellt på morgonen när man ska till skolan och sånt där. Slipper man vänta. Har du väntat mycket förut, tycker du? Ja, innan. Både morgon och när det var mycket trafik i hissarna på eftermiddagen. Så du svär lite mindre nu då? Ja, exakt. God dag, god dag. Välkomna ner. Välkomna ner. Hur har resan varit? Jo, den har varit jättefin, måste jag säga. Ni trivs med nya hissen, hoppas jag. Ja, mycket. Det är alldeles utmärkt. Ja, det går med en annan fart nu. Ja, det går väldigt fort och fint. Ja. Jag ska sälja årskort nu i hissen. Ska du göra det? Ja, det är riktigt. Vad tycker du är fördelen med de nya hissarna? Jag tycker att det är bra, för de slår ju inte i barnvagnen när man går i. Ja, det har du rätt i. Hejsan nu. Får jag stoppa dig ett tag? Ja då. Är du jäktad? Ja, som vanligt. Det är du, ja. Jag förstår det. Vad tycker du om de nya hissarna? Ja, det är verkligen fint att vi har fått de nya hissarna i huset, ja. Det är perfekt. Man är alltid stressad när man ska gå. Då. Särskilt vid 16:30 tiden så har man ju stora problem med att komma upp och ner. Och det går betydligt snabbare nu. Då vinner du tid hela tiden. Ska se om vi har en hiss åt det här. Absolut. Då. Du har bråttom nu också, förstås. Ja, ja, det är väl så här att hissarna i fastigheten börjar bli gamla och slitna. Och driftsavbrotten har ju ökat under de senare åren. Och därmed irritationen för hyresgästerna som har fått stå och vänta på hissarna under längre tid. Men genom att vi bygger om dem i tid så tror vi att vi ska kunna förebygga en hel del bekymmer som i annat fall hade kommit. Det är ju så att det kan väl även för hissföretaget vara svårt att få fram reservdelar till mycket, mycket gamla hissar. Vi tror att hyresgästerna kommer att bli nöjda genom att vi gör den här ombyggnaden, genom att väntetiden, eller vad man kallar för medelväntetiden, blir mycket kortare. Eventuella fel kan spåras i mycket snabbt och avhjälpas praktiskt taget direkt. Och vad som är värdefullt också för alla som åker i hissen, om det skulle bli ett driftsavbrott, är det att man kan tala med felanmälan direkt och följaktligen inte behöver känna sig så ensam i hissen under tiden man väntar på montör. Sen är det väl så här att...